sitter och försöker göra en ny video till vloggen. Och det där introt som jag gjorde för bara en liten tid sedan, den stämmer inte riktigt med årstiden och hur det ser ut just nu. Det är grått och det är inga löv på träden och det har till och med snöat lite. Så att jag får väl försöka skaka fram lite material för att göra en ny. Här kommer i alla fall video av det material som jag hade. Inte så mycket, men man får vara glad för det lilla. Varsågoda. Jag vet ju om att jag inte kommer hinna julpynta till jul om inte jag börjar i tid. För min trötthet gör att ingenting går så fort och effektivt som det gjorde förut, för några år sedan, innan jag blev sjuk. Så i år börjar jag tidigt. Jag vet, det är många som tycker att det är helt fel, så får man absolut inte göra. Men det skiter jag i. Alltså jag har två stycken gardinkappor och jag vet inte riktigt var jag ska sätta upp dem någonstans. De är inte så hemskt långa och dessutom så är det ju bara en av varje. Ja, i köket fick jag upp en gammal hederlig. Den har nog hängt där många jular. Jag vet inte när den är från, 70-talet, 60-talet. Och så rotade jag fram den julduk som var på bordet förra året. Så nu tänker vi på svärför en stund. Ja, jag kommer sakna honom den här julen. Även om vi inte firade jul tillsammans förra året eftersom jag och Nilla blev inlagda på sjukhuset. För hon hade enorm förstoppning. Så vi fick ligga där ett dygn. Så det blev inget julfirande för vi blev inlagda lille jul på kvällen och kom hem. Eller? Nej, vi blev inlagda på julafton måste det ha varit. Och kom hem dagen efter. Vi var en vända in på lille jul. Men blev hemskickade för att de hade ingen anledning till att ha oss kvar eller göra någonting. Så ja, så var det med den julen. Som tur var så hade vi inte de barnen förra julen. Det ska vi ha denna julen. Ska de vara här och fira julafton. Så i år är första gången på väldigt länge som jag faktiskt julpyntar. Lite mer rejält än vad jag har gjort på många år. Och alla i familjen ser fram emot den här julen. Det ska bli jättemysigt. Så ja, men en vecka kvar till advent och jag har redan satt upp adventsljusstakar och en del julpynt också. Som ni såg. Mm. Till och med stallet har fått lite julfint. Men det får ni se vid ett annat tillfälle. Nu ska jag njuta en liten stund innan Nilla och William kommer hem igen. De är och lämnar tillbaka baklastaren. Så Nilla, hon är i himmelriket. Hon får köra. Ja, på sitt vis köra i alla fall. Här har det kommit upp en ljusslinga. Så nu är pojkarna glada för de ser när de ska gå ner och slänga soporna på kvällen när det är mörkt. Det är jättemysigt när mörkret har fallit och alla lamporna lyser. Har ju en
har jag en ljusslinga där borta också. Eller jag har ett ljusnät. Oj, nu höll jag på att trilla i en hål. Här är ett ljusnät också. Eller jag har två ljusnät som är ihopkopplade. Och här är en Texas. Ja. Sitter och väntar. Var har du bollen? Så jag ska köpa några slingor och nät till. Det ska vara här borta där. Du ser den där. Ja, vad heter det? Sådana som växterna slingrar sig runt på hörnet av huset. Där ska jag sätta ett ljusnät. Och sen stenen här ska nog få ett ljusnät också, för det är väldans mörkt. Eller den stenen kanske. Eller båda. Ah, jag får se. Nu är det dags att gå in och äta lite frukost. Eller hur, Texas? Ja. Idag har vi bakat lussekatter och chokladkola. Och Nilla, hon godkänner nog lussebullarna, för snart har hon ätit en hel. Eller hur? Ja. Mm, det är gott. Det är det. Vi har paketerat de flesta. Ja. Ja, det är bara kolan vi ska skära upp. Sen ska vi göra pepparkakor också. Mm, med kristyr på. Och lite dekoration. Ja. Gott. Går det bra, Nilla? Hej då. Det är bra. Gör du det? Blir det fint? Ja. Ja. Är det långt? Ja. Det är många kulor. Mm-hmm. Jag tror du har en pall att stå på. Där. Ja. Vill den hänga där? Oj! Oj! Nämen! Det som är mysigt med mörkret, eller det enda som är mysigt med mörkret, det är alla ljus man kan tända. Den här hänger i trappan ute vid ytterdörren.